Är du med? Man kollade, den kändes jävla glattig här. Ja, är du nervös? Ja, faktiskt. Ja, jag var med. Ja. Det är lite tidig rabbland här också. Det är lite tidigt ju. Vi såg en... Tappar bordet lite. Snacka om Henke. Henke. Jerry blir den enda som har gjort mål på mig. Men du är ju sexig. Och han fick gjort två. Ja, det är. Ja. Jerry gjort två mål nästan. Ska jag vinna ur nästan. Ja.
proffsen nu. Bra, bra, bra! Grattis! Tack. Ja, det var du väl, Robban. Eftersom du slutade, släppte vi att dricka. Här har konjak, eller?